Ni är ett gäng tjejer som brukar festa ihop. Berätta om det bästa och det värsta du har gjort. Det bästa är väl... Och det värsta? Okej, hörni. Grease. Vi har ju snott flera 100 000 kronor. Nej, du fattar inte. Allt är kaos. Ja, det är klart vi löser det tillsammans. Det är bara fyrverkeri. Gillar ni champagne? Vad är det för fråga? Va? Jag vill inte champagne.